Vad ska vi göra? Ni får inte klara det. Vi ska hänga på, det är kilorna på korgen som räknas. Så vi börjar lyfta nu lite grann. Här är vi beredda att dra skyttelisten här. Ja. Jag glömde skärmen. Haha, ingen fallskärm. Det är en bra stig du. Jag måste... Jävla drag det var igen. Känns det här då? Det var alltså 5000 fot då va? Vad är det meter? Det är 1600 meter. Fan, 100 meter var typ 3,5 sekund. Today is a good day to die. Ja. Vad gör de? Räkna verket. Ja. Det här kommer en trike. Jag vet. Någon som har stjärnmejsel på riktigt alltså. Ja, här kommer Romsen. Vadå, vad ska vi ha med?